namn är Soha, jag är 16 år gammal. Jag studerar andra året på gymnasiet och på Fryshuset så arbetar jag med Powerhouse och jag har ett projekt på gång som heter Ung och Trygg. Där arbetar jag med trygghetsfrågor i samhället överallt i Stockholm. Det som har varit viktigt för mig är att bara lära mig från olika människor här, till exempel folk från Powerhouse, och lära mig hur jag ska utveckla mitt projekt. Jag har lärt mig hur man startar en workshop, hur man är en bättre ledare och hur jag tar mig tillväga för att nå olika målgrupper. Framöver så skulle jag vilja nå en större målgrupp med lite folk, alltså överallt, från olika bakgrunder, vuxna som små. Och bara sprida vidare kunskap om trygghet och få folk att bli mer engagerade. Jag tror att det blir möjligt bara genom samarbete. Om folk bara väljer att lyssna. Politiker, vuxna, ungdomar. Och om man bara samarbetar tillsammans så kommer det bli möjligt.